Tjena, tjena och välkomna tillbaka till en ny video. Jag ska börja med den här platån som jag ska bygga på. Så vi tar och jag försöker skjuta ner några sådana där när de får upp. Så sagt. Men snälla. I förra avsnittet så att jag skulle samla på mig en sten. Jag har faktiskt samlat på mig rätt mycket sten. Så att jag har till, jag hoppas att jag har till den här platåerna. Nu börjar det bli mörkt, säger jag. Solen på väg ner. Och jag har inte någon säng med det för att klippa. Helt enkelt. Jag får springa dit sen när det är öppet för mörkt. Och så har jag ett fall på sin pris här. Så har jag. De där. Och egentligen spelar jag lite samma dag igen. När du ser det här. När du ser det här så har jag spelat in ett avsnitt förut. Som du såg. Jag vet inte när du såg det. Jag vet inte. Ja. Ja, det här är det samma jag spelar in på. När jag kommer upp ut. Ja. Det är ingen del för ni vet när jag kommer upp. Vi ser när jag kommer upp. För mig ska dra lite bråk. Det känns som det. Så. Nu är det gjort. Okej, jag skriver in det då. Okej, jag ska inte fuska, men det verkar jag bara göra. Jag ska fuska så lite som möjligt. Men det är ingen fusk egentligen, det här till spelet. Nej, alltså det är spektigt. Så vattnet är ganska klart. Jag vet inte klockan, jag kanske ska snart. Någonting kommer att äta. Nu får jag en. Neos på Neos. Och ja, jag funderar faktiskt på att jag skulle sätta den. Jag ska göra sån en brygga. Men det här platåen kommer att ta ett tag och göra den här platåen och göra den. Men snälla. Det här avsnittet kommer säkert vara att brygga. Resten ska jag tala om för er att ja, ni borde ju veta att det är höst nu. Och då känns det som att det blir mer att sitta och lira. Och se om det är någonting annat. Det andra. Varför? Hösten är inte riktigt så jättemycket. Annan film och sådär. Det beror ju på om jag kommer på mig. Men det kommer mest bli spel och gaming. Och sådär. Så ska jag försöka hitta det. Länka till mig och min kanal med Minecraft också. Kommer också komma upp lite mer spel. Gillar jag förresten att jag sitter och gör lite längre videos på den här spelen. Så tumma upp eller skriv en kommentar, tumma upp och skriv en kommentar. Förresten om ni har längre videos, typ 20. Lite över 20 minuter så jag kommer säkert. Jag vill ha ungefär 20 minuters avsnitt. Totalt i alla fall på mina spelvideos. Jag ska komma ihåg att jag ska lägga lite mer sten i en kista så jag kan varsla lite mer sten. Så. Så att, ja. Så
Så att det kommer säkert att öka. Men om jag vill ha mer än 20 minuter så kan jag fixa det. Jag vill inte ha för långa heller. Det lägger upp i 30 minuters avsnitt och så är det lite för långt. Det ska ta ganska lång tid att rondera ut det. Det är på vilket man har fått. Som sagt, vad som jag kliar mig. Jag ska klia när jag sitter och jobbar också. Jag har ingen direkt att prata med nu som är. Ja. Jag kan inte sitta och snacka med någonting. Ja. Det kommer att ta en stund om jag kör så här. Varför jag har inte där satt upp sån där var för att mäta ut hur långt det är mellan och sådär. Så jag skulle få så stå rätt som möjligt. Vad det är för. Och den ska försvinna så. Eller så gör jag inte. Jag kanske inte. Nej, det beror ju. Nej, just det. Nej. Jag har ju mycket i Minecraft. Jag har vad jag gjort egentligen serien. Jag har byggt. Jag vet inte. Jag har byggt där faktiskt. Och sen har jag byggt ganska många sådana här serier. Jag har byggt en båt. Har ni sett båten? Jag tror inte att jag ska innan jag har byggt en båt. Får vi göra en ny då. Allt det så vet jag inte om jag ska göra en. Gör en bro ända dit, eller att man får åka båt. Jag vill att man åker båt, för det ser inte så snyggt ut. Så det är därför. Jag vill se. Nu har jag egentligen ingen sten. Så, jag har på att gå helt fel. Jag ska ju ha sten. Jag kan ju ta upp. Jag måste gå ner sten sen. Nej, jag måste liksom fylla på det ja. Mina, så att jag får ner sten. Det är det. Kom inte där, men. Så. Så. Ska se till så att det ska höras också. Det är riktigt. Jag hoppas att ni hör mig bra. Jag kontrollerar ljudet. Det är alltid viktigt att kontrollera ljudet. Alltså allting fungerar också som det ska. När man börjar spela in. För kan ljudet bli fel då är det bara alltså jag slår en här på öppet. Men seriöst. Måste jag krångla sig.
Så, nu är vi tillbaka igen. Det är inte så mycket mer att jag håller på här. Ja. Det här kommer bli säkert bli bra på den här platåen. Och har fått den här platåen klart kan börja bygga något stort. Det är inte riktigt exakt. Vi ska ha en säng här. Ska jag sova? Ja, rätt. Nej, det var... inte det som jag tänkte. Vart var det inte och... Det blir mörkt, det där kan jag sätta. Nej. Så fick jag inte säng och så. Det är ganska mörkt på YouTube tror jag, när man har mörkt. Nej. Tjup. Och sen... jag vet inte, jag kommer att spela in det här och sen kommer jag att sluta det och jag ska... orka med att sitta och redigera också, för då ska jag upp ett klipp idag. Som ni redan har sett på Google. Jag ska ju göra en sätt i klippet som jag säger att jag ska sitta och redigera det. Men det är så. Det får jag ta och... så här förstås. Så det är belysning. Det blir bättre. Nu är det så här. Inte det var inte morsigt, så. Kan vi bygga på natten också. No problem, inga problem. Ni verkar gilla det här av mitt... ja, vad ser du? Så får jag som att jag har inte steg i byggsäcken. Ja, det är för mycket, ja. Så, vad ska jag ha för att prata med? Jag får prata med bläckfisken där, så. Tjena kompis, det är ingen idé för att sluta dem. För att de kommer bara att skrapa sig om det. Så att vi låter dem vara helt enkelt. Vi gör så här, vi drar likt. Och sen tar vi den här. Ja, drar ner vattnet. Jag skulle kunna pausa och lägga klart det. Ändå. Men ja. Vi kan göra så här. Så! Jupp! Så! Då har vi gjort en bit.
Sí. Debe ir por algo mejor que se me interesa. Yo sé que va a quedar. Nej, det är bara så för det. Det är när man får sluta prata. Bara för att annars skulle ta så fruktansvärt kanske en där skulle jag komma ihåg i det här avsnittet att sitta upp. Det är ju att jag tänkte skina på lite. Bara lite. Så att det är nästan klart, vi ska. Helt enkelt, vi ska bara helt enkelt. Det blir, jag är klart där också, ska vi. Så vet jag inte vad vi ska göra med. Men det kan vi ta bort. Nu ska vi ha där. Undrar om jag ska sätta sten runt om ändå. Till emellan dem. Det kan bli riktigt snyggt. Det var ju rätt snyggt det där. Eller? Jag vet inte. Jag har bara satt bevisning i typ hela jobbet. Vi ska... ja. Där kommer jag simma inte från att ge mig skit. Konstantar jag. Kan jag säga det kan jag. Nej. Seriöst. Står det nästa. Så, det är inte så kvar på den här biten. Det är skönt. Så, ja, jag vet inte varför jag ska prata om det. Men måste jag säga. Som sagt, antingen ska det bli ett hus, eller något stort hus, eller ska det vara. Kanske inte borg, jag vet inte. Något stort, vilket namn. Och nu sist, jag vet inte riktigt några idéer. Vad jag vet. Än. Vad det kommer bli. Och nu sist. Vi gör snabbt. Det är det så. Och så är det inte bra. Nej, jag vill inte tappa mer. Det var att det var kallt. Det här är typ... Så måste man spricka. Här. Men inte här. Här ser det lite sprickigt ut. Det här är ju helt vanligt. Det är också lite variation på de här stenarna. Här typ spricka. Tycker jag är häftigt. Jag gillar här texten faktiskt. Så. Jag har plötsligt på plock G. Vilket jag har spelat in förresten. Snart 20 minuter. Men det får vi. Inga problem egentligen.
So. Lo fixerà. So, ho fatto io. It's not blocked. Det är enkelt. Så bra. Det här avsnittet kommer liksom bara bygga. Nej, snälla. Så. Där spelar jag in högst i typ 14 minuter. Då kan jag spela in det. Det är skönt. Och så. Så. Vi gör så här. Så, då är det här klart faktiskt. Och ja. Och jag tänkte faktiskt avsluta den här videon med mycket moment i. Ja. Kanske nu och ja. Nu är den här platån klar. Resten är just skitsamma. Vi tar och avslutar den här videon och hoppas att den här rutan kommer upp, så ska jag sitta sen och redigera det där klippet som jag pratade om. Men ja. Nu kommer det ut förhoppningsvis. Vi hörs i en annan video. Hej.